Det är väldigt roligt att vara här. Jag har varit på det här biblioteket ett antal gånger genom årens lopp. Och första gången var, tror jag, 1975 eller 1976 när jag var här med tillsammans med min bästa vän på den tiden, Peter Hallberg, nummer Ulf Peter Hallberg. Och då var vi här för att lyssna på Göran Sonnevi, som vi såg upp till något helt enormt. Han var liksom poeten med jättepen. Och det som var så speciellt med den uppläsningen, det var att han kunde knappt prata. Han stammade något otroligt. Men sen när han började läsa så var det helt fantastiskt. Då släppte han. Och då bara rann poesin fram. Jag kan tänka mig, eller jag tycker att Sonnevi är intressant i det här sammanhanget. Därför att man tittar på hans författarskap som börjar någon gång tidigt 60-tal, så är det solidariteten som är det genomgående temat. Och han har aldrig låst sig. Jag håller på att läsa hans senaste diktsamling nu, och det är precis som att det liksom samtiden rinner genom hans psyke, genom hans språk, genom hans tryck på ett fantastiskt sätt. Och han har alltid varit solidarisk med de som har utsatts för förtrycket. Så i det här fallet är det ukrainarna då. Och så han har också på något sätt gjort upp med en hel del av den vänsters, alltså den problematiska kopplingen till diktaturer som 70-talsvänstern hade, både i förhållande till Sovjet, men framförallt kanske i förhållande till Kina. Därför är han så intressant, och därför är han också så intressant för mig som politisk varelse. Därför att det som utspelar sig nu, bara 80 mil ifrån oss, är det är kanske det grymmaste kriget i modern tid. Man kan kanske jämföra med Rwanda, folkmordet i Rwanda, Irakkriget såklart. Men det är en grymhet på en nivå som annars kanske bara går att jämföra med nazismens grymhet. Och för mig har det här kriget vänt upp och ner på väldigt mycket av, vad ska jag säga, min politiska tillvaro. För att det jag tycker är så konstigt, jag har gått i Vietnam-demonstrationer, jag har gått i demonstrationer till stöd för Chile mot Pinochet, jag har gått i demonstrationer till stöd för det afghanska folket mot den sovjetiska invasionen 1979. Och nu, när det är på allvar, alltså det händer i Bollnäs faktiskt, så är det fullständigt tyst på gator och torg. För mig är det en av vår tids största politiska gåtor. Och när jag försöker analysera det så kommer jag fram till två saker. Dels kan det handla om den här vänstern som jag har varit del av tidigare och i viss mån fortfarande känner mig befryndad med, inte minst med Göran Sonnevi. Den har ett sentimentalt förhållande till Ryssland. Förr var det Sovjet och idag är det Ryssland. Och det gör att många går inte ut av det skälet, tror jag. Jag vet inte. Det andra kan vara att nu är det på allvar. Det kan gälla våra liv. Det kan gälla Europas framtid. Och då ställs frågorna på ett helt annat. Jag vet inte. Jag har inte klarat för. Det jag ska läsa för er är en dikt som jag skrev i somras. Det är en lite skrovlig politisk dikt. Man skulle kunna kalla det för en beredskapsdikt. Och den skrev som sagt var i somras. Att det finns ett sommarperspektiv i den som inte är 100% giltigt just nu den 19 november. Men det enda egentligen som har förändrats är att Ukraina har flyttat fram sina positioner till min och många glädje. Jag kallar den för Slava Ukraina. Sommar nu. Svensk sensommar. Europeisk sommar och bomberna som aldrig slutar falla över Donetsk, över Odessa, men också in över oss, in över Västanväg på Limhamn där jag bor, in i våra medvetanden. En barnvagn som sprängs i Vinnytsia, dottern i bitar, mammans fot kvar på trottoaren, 8-årige Kirillo utanför ett affärscentrum i samma stad, sprängd han också, han som flydde från Cherson. 4-åriga Lisa med Downs syndrom, död, söndersprängd utanför specialistläkarmottagningen i samma stad av robotar från djupet av Svarta havet.
Monstrets ansikte syns överallt, dygnet runt. Dess skugga jagar över kontinenten. Härskaren som är på väg till sin egen grav med ökad hastighet och drar med sig sitt eget folk i avgrunden. Vi är i mörkret denna sommar. I ljuset badar, svalkar oss. Vågorna från Västerhavet, eviga som tidens vågor, grymhetens vågor i historien. Nu här, igen. De digitala informationsvågorna sköljer in hela tiden och bomberna briserar överallt i krigets tid. Och skuggan från monstrets hjärnansikte drar över sommarhimlen. Visar sig i tobaksaffär, på löpsedlarna, vart man ser de iskalla ögonen. Ögon av järn, men också motståndets ansikte. Zelensky i sin gröna t-shirt, i sin bunker, oförtröttlig. Som vägrar vika sig för monstret och monstrets språk. Den antifascistiska fascismens språk. Hur allt kastas om i språket, i Europa. Jag håller tag på Möllevångstorget i Malmö och rycks med av mina egna ord. Slava Ukraini! Vad kan jag mer än ord? Skriva ut min vrede. Skrika ut min vrede medan du, Edvard Selander Patrignani, gav ditt 28-åriga liv ifrån till Donetsk. Söndersprängd i samma ögonblick som du skulle hjälpa en kamrat som skadats. Du gav ditt liv för Ukraina, för oss europeer och demokrati, som under spanska inbördeskriget, samma kamp för den enkla värdigheten, för sanningen och demokratin. Samtidigt som Göran Greider skriver en dikt mot NATO, mot de enda krafter som kan hjälpa det ukrainska folket att segra. Och jag noterar med smärta hur stora delar av den vänster jag kommer ur nu tiger. Hur många av dem som älskar att ta ordet solidaritet i sin mun tiger. Och hur det ekar om den tystnaden. Ali Esbati stod öga mot öga med fascismen på Utöja och överlevde, men ville nu förvägra det ukrainska folket rätten att försvara sig mot samma fascism i rysk stat. Den ryska varianten dessutom välsignad av patriarken Kirill, en fascist för vilka sådana som jag, fransor, är jävelus här och ett utslag av den västerländska dekadansen. Medan Zelensky signerar en lag som gör samkönade äktenskap möjliga även i Ukraina. Så blir frontlinjerna tydliga, även ideologiskt, och det ryska ansiktet blottas för världen, en rasism. Inkarnerad av gråa sovjetliknande män som sitter i rysk tv och på fullt allvar talar om hur de kan utplåna England på några minuter. Förvandla ön till en dimmig kärnvapen. Det är på allvar. Det är sensommar 2022. Och även i vårt land finns folk som står på monstrets sida. Som vägrar inse hur den moderna ondskan ser ut. Som vägrar solidaritet. Och sedan alla de som lever sina liv som om ingenting vore. Som om bomberna inte slår ner på Nordkoster eller Skreastrand också. Och förvandlar de tusentals kropparna till blodiga kökslansor. Och mitt eget hat till monstret som bara växer i mig. Och nu också sprids till det ryska folk som stödjer sin ära. Som hyllar monstret i hem. Mitt eget dåliga samvete för att hatet i mig växer. Krigets kusliga mekanismer som ingen kommer undan. Den grumliga glädjen i mig när 1000 ryska soldater sprängs i luften på en bro i Donbass. För att den handlingen hjälper oss som bor här att överleva. Hjälper det ukrainska folket i den fruktansvärda logik som stavas döda eller dödas. Och där pacifismen bara är en reaktionär undanflykt från motståndets ansvar. Ett realpolitiskt stöd mot monstret och hans handlande. Missilerna från Svarta havets djup dödar barn, gamla, soldater utan urskiljning. Det är monstrets taktik. Den rena terrorn mot ett helt folk. Ty monstret bryr sig inte om människorna. Det egna folkets eller andras. Han har för länge sedan fallit, för att tala med Karl Ove Knausgård, från ansiktets värld till siffrans värld, där de döda saknar namn och ansikte. Nu när unken gammal kommunist
går hand i hand med nationalism och en järnliknande manlighet som saknar kontakt med hjärtats värld. Med allt vad det kvinnliga står för. Jag kan dessa män. Monstret i Kreml, Donald Trump, Xi Jinping. Jag vet hur de tänker. Jag vet hur de icke känner. Jag vet hur de luktar. Jag vet hur de låter. Jag vet hur de dricker. Jag vet hur de skämtar i bastun. Jag vet allt om deras nakenhet. Deras förtvivlade tonen. Jag har mött dem i underjordens gånger. I mitt eget mörker. Jag vet hur de hatar. Jag vet hur de icke älskar. Men fullföljer sina plikter till det yttersta. Till den yttersta lögnens stup. Jag vet allt om den fascismen. Den livsfascismen. Den manliga livsfascismen. Kärleken till döden och lögnen. Rädslan för livet och kärleken. Och hur ser mitt motstånd ut då? Edvard Kjellander Patrignan. Jag som inte kan göra som du gjorde. Ta till vapen och bege mig till fronten. Jag är beredd att frysa i vintern. Frysa ut monster på hans hantlangar. På det att Europa och Ukraina segrar. Det enda vi kan. Det enda vi har. Solidariteten. Hålla ihop. Frysa tillsammans. I orden. I handlingarna. Med pansarskotten. Med Heimers. Sätta stopp för den ryska flodvågen. Hålla ut tillsammans. Hata, men inte hata. Lösa paradoxerna i oss. Inte ge upp. Inte ge upp stödet. Hoppas. Aldrig sluta hoppas på seger. Att något gott kan komma ur mardrömmen. Ett annat Ryssland. Ett människornas Ryssland. Ett solidaritetens Ryssland. Som de ryssar på Möllevångstorget som la sig på knä och bad om förlåt för sina ukrainska vänner. Här har vi bara orden. Som de här jag skriver nu. Men orden leder till politiken som leder till handlingen som leder till vapenleveranserna som kan leda till seger. Jag ser fingret med den målade nageln. Det enda som återstod av den söndersprängda nagelbyggerskan i Butcha. Hon som älskade sitt arbete och att göra kvinnorna i Butcha vackra. Det enda som återstod av hennes värld, som också är min värld. De målade naglarnas värld, kvinnovärlden. Allt som var kvar av henne när ryssarna lämnade Butcha. Men en dag, tänker jag, ska vi dansa på monstrets grav. När målade naglar. Pride-tåget i Kiev ska sprida sig till Röda torget. Den dagen ett annat Ryssland ser dagen nu. Till dess, skriva det enda jag kan. Skriva mitt motstånd, skriva. Slava Ukraini och vädja. Om vapen till Ukraina. Tack så mycket. Mikael Nydahl, förläggaren, som har gett ut den här boken här. Så jag undrar liksom, hur lyckades du med detta konststycke att hitta 25 ukrainska författare? Jo, det ska jag berätta. Det första som ska sägas är att det är inte jag som har hittat det. Utan att det som den här boken innehåller är så att säga fruktkroppen på en svamp. Det är resultatet av ett vitt förgrenat underjordiskt nätverk och kontakter mellan översättare, poeter, dramatiker, litteraturfolk och annat. Och den är tillkommen, den var aldrig tänkt att bli bok från början. Den började tillkomma den 24 februari när vi nåddes av nyheten om invasionen. Och det som hände var att vi som finns i det här nätverket av det som ligger där miljö som sträcks över gränserna, det är skandinaviska författare och översättare, det är ryska, det är ukrainska, det är belarusiska, inte minst amerikanska. Det är att vi började skriva till varandra och ringa till varandra. Och framförallt så började vi skriva in till Ukraina och fråga var de vi kände fanns någonstans.
Och det som nu har blivit en bok är i hög grad svaren som vi fick från. Det var någonting som slog oss väldigt, väldigt tidigt i det här arbetet var vilka väldigt starka texter de här människorna började skriva en vecka in i invasionen eller två veckor eller tre veckor in i invasionen. Så boken är resultatet av ett gensvar på rent mänskligt plan. Vi behövde komma i kontakt med varandra och vi som fanns här i Skandinavien, i Sverige, insåg att nu måste vi sträcka oss in i den finska litteraturen som i väldigt, väldigt hög grad har varit en terra incognita här i Sverige. Det har funnits väldigt lite översatt och väldigt rapsodiska kontakter. Den här boken är både resultatet av det här pågående samtalet. Det är en sorts krönika, en sorts snapshot av var Ukraina befinner sig då. Det är en väldigt komplex materia. Många texter skriver före invasionen. Kriget pågår ju i Ukraina sedan 88. Och jag tänker att det bästa sättet att tala om Ukraina här är att låta Ukraina själv tala, så att jag kommer att läsa några texter ur den här boken. Den ligger på ett bokbord höllt i mörker här bakom. Man stannar till vid det när vi går härifrån. Boken är inte bara en oundgänglig, skulle jag säga, möjlighet att få kontakt med vad kriget gör. Vad kriget gör med litteraturen, med människor. Den är också tänkt som ett väldigt handfast sätt från vår sida att göra det som var vänner i Charki, vi har nämligen samlat pengar till Ukraina, så att allting som kom in till den här boken skickar vi vidare till Ukraina. En av de första som jag vände mig till är en poet som jag ska försöka bläddra och tala samtidigt. Jag har inga läsklar, så det här kan gå illa. Jag talar för det. Det är en poet som heter Ia Kiva. Som var i Kiva baserad i februari då. Men som egentligen är döde från Donbass. Hon kommer från en ryskspråkig familj i Donbass. Och en familj som flydde undan den ryska hybridinvasionen 2014 och som har funnits i Kiev sedan dess. Och som när trupperna närmade sig Kiev satt i en by norr om Kiev som har lyckades ta sig. Hon finns nu i Lviv i västra Ukraina. Att i 8 år säga det är krig i mitt hem, för att till sist inse att kriget är mitt hem. Ett långsamt tåg på vilket livet förs av döden från landets östra ända till dess västra. Natten hänger ner i marken i vissnade blommors kamper och in i våra munnar i krigandets ruttna tänder. Vårt språk är nu volontärernas och flyktingarnas chatter, där sirenerna sjunger sina sånger för Odysseus. Vårt minne är nu frihetens smutsiga broderade skjorta, dess långa vandring från hjärta till hjärta. 13 mars 2022. Den
andra dikten är skriven också av en poet som jag lärde känna i Berlin i våras. Hon heter Darina Gladun. Och hon var en av många poeter och konstnärer som var bosatta i den lilla förstaden på Kiev som blev världsberömd i början av april när de ryska trupperna lämnade den Butcha. Det var där de första massmorden på civil utfälldes. Darina lyckades fly tillsammans med sin pojke som också är poet. Till fjols. Och med det allra sista tåget som lämnades fram. Det förkärdade möjligen också hennes liv. För hon arbetade som lärare i ukrainska. Och lärare i ukrainska var någonting som de ryska soldaterna frågade efter när de knackade det. I mars, 3 veckor efter sitt flytt, skrev hon det här. Utan hem. Den ryska soldaten lutar automatkarbinen mot den vita stolen från Ikea. Tar av sig mössan, tar av sig balaklavan, tar av sig jackan, västen, kängorna, arméskärpet, byxorna, strumporna, värmeunderstället i flis, bomullsundertröjan och boxerkalsongen. Den ryska soldaten går in på mitt badrum, ställer sig under min dusch, trycker ut duschtvål på tvättsvampen och tvättar sig länge. Löddar in håret med mitt sprutande schampo. Nu kommer den ryska soldatens hår att vara långt och utan kluvna toppar. Han gör en hårinpackning och en ansiktsmask och gnider in kroppen med peelingkräm och gnuggar den länge och sköljer sen länge bort alltsammans. Den ryska soldaten använder mina mörkblå handdukar från Jysk och ser på sin spegelbild i det svarta kaklet. Han för in min menskropp i slidan och ställer sig på min våg. Den ryska soldaten väger precis så mycket som han bör, en genomsnittlig rysk soldat utan kläder. Svar på frågan jag får ibland, det är ett uttryck, egentligen handlar om varför bryr du dig? Jag förstår inte hur jag inte skulle bry mig om det här kriget. Och den stora invasionen som inleddes den 24 februari och som uppenbarligen är ett systematiskt folkmord som pågår. Det finns ingen anledning att tveka i stödet till Ukraina. Det finns ingen anledning att svika i stödet till Ukraina. Men det här är ett annorlunda grepp.
redan i början av mars tror jag det var, så började de ukrainska säkerhetstjänsterna, HUR och SBU, att publicera telefonsamtal som de hade avlyssnat då ryska soldater ringde. Och jag har gjort, de har då publicerat de här samtalen som ljudfiler på nätet tillgängliga som ett led i sin propaganda. Och vad är det då för propaganda? Ett genomgående drag är att de gång på gång visar på hur eländig den ryska militären har utbyggt och hur den behandlar militärerna, soldaterna, som kött. Det vill säga utmaningen från ukrainsk sida är att lägga ner vapnen och gå hem igen. De här samtalen har också löpande översatts. Till exempel av Dmitry Matsinski som startade ett projekt som heter War Translator. Och det är också de här engelska översättningarna som jag har arbetat mycket med samtidigt som jag har lyssnat. Därtill så har jag också fått hjälp av den ryska författaren som nu bor i Berlin, Sergej Lebedev, som har hjälpt mig att granska när jag har hittat någon tveksamhet och som till och med har fått verifierat att de här samtalen är riktiga, verifierat från rysk. Några utdrag från Sergej Lebedev skriver i sitt förord som heter Ondskans uppriktighet. Det är så ondskans uppriktighet låter. Dessa samtal utspelas inom den imperialistiska rasistiska överlägsenhetsdiskurs som är så dominant i Ryssland. Och samtidigt är soldaterna och deras familjer helt på det klara med att befälen förhåller sig till de egna soldaterna som till boskap. Att de är beredda att offra dem som ingenting. Att de inte kommer att se till att få dem ordentligt begravda. Att de kommer att hålla inne med utbetalningar som utlovats. Det som drabbar läsaren i dessa samtal är blåögdheten, rättframheten, grymhetens lätthet, grymhetens intimitet och språkets och känslornas torftighet. Detta är en nödvändig läsning för den som vill förstå vilka barbariska krafter som har satts i rörelse, vilken ideologi dessa krafter drivs fram av och vilka arkaiska känslor som gör det kriget på rysk sidan. Samtalen utgör en våldets krönika. Ett mycket viktigt tidsdokument detta år 2022 efter Kristi födelse. Året då det nya europeiska storkriget bröt ut. Mitt urval av de över 500 samtal som säkerhetstjänsten har publicerat fragmenter har gällt samtal som rings hem till familjen. Till en föreställning om kärlek kanske, eller till de som bryr sig om att man överlever relationerna som går att fungera. Så till en svitare som är ringa mamma, ringa pappa, ringa babushka och ringa henne. Ringa mamma, till exempel så här. 19 april. Ni döda, inte civila. Min son. Tappa inte kämpaglöden. Om du hade sett vad de gör där. Du ska veta att du gör en nobel insats.
kom ihåg det och berätta för alla vad vi gör. Dödar civila barn. Nej, ni dödar inte civila och barn. Tro mig. Ni dödar satans fascister. Tro mig. Nej. Första april, Stalin Golia. Var försiktig min son. Minns vad jag har lärt dig. Akta dig för prickskyttar. Stick inte ut. Inget sånt där högröstat för moderlandet, för Stalin sjuk. För moderlandet, för Stalin. Ledsen, men Stalin är död sedan länge. Jo, men jag har sagt till dig. Såna befälstyper finns. Jag vet. Du vet vad du ska göra med dem. Din målsättning är att vinna. Det är allt. Jag ska hälsa dig till mitt befäl. Så ska det låta. Min välgörare måste fixa lite stålar och komma hem. Pappa, vet du hur mycket kompensationen var på som någon skulle ge? Säg, hur mycket? Vi räknade ungefär 280 000. Okej. Och hur mycket fick du? 100 000. Än så länge. Än så länge. Inte så mycket det. Inte så mycket alls. När vi såg hur mycket som levererades hit, så vi bara liksom, vad fan, ska ni jävlas med oss nu också? Hur mycket de lovade och vad de sedan gav. Det är ett jävla skämt. Ett jävla skämt. Du får börja plocka isär Mercedes där. De har dyra delar. Lexus. Mercedes. Ja, jag tänkte på det. Mercedes. Lexus. All sån skit. Vi har sett Audis här. Och Mercedes. Fina. Så fort våra befäl ser såna bilar, tar de dem åt sig själva och kör runt. Eller så peppar de sönder dem med maskingevär. Jag såg själv en Audi, den senaste. Riktigt fin. Varför skjuter de bilarna? Den bara står där helt peppad. Larmet tjuter, det är allt. Inget annat än larmet fungerar. Den är helt sönderskjuten. De skjuter för att ingen annan ska kunna köra dem. På ett par ställen i boken finns det en annan sak, dikt, en dokumentärdikt, utan en dikt som den här som heter Babushka i Djurk,
farmor, mormor och barnbarn. Den är gjord av en sammanställning av idiom och uttryck på ryska som handlar om kriget och döden. Det är också med tanken på hur vi behandlar våra döda, säger oss ganska mycket om hur vi behandlar varandra levande. Vindbucklor, knasten och fordon i bakgrunden tung som Oskar. Han ringer babushka från kriget. Vad ska hon säga, den gamla? Ska hon säga att du förstår någonting först när du kan förklara det för din mormor? Ska hon säga att även väggarna har öron? När hon börjar prata ekade, som om hon satt i ett tomt rum med orden. Som om hon skulle skära ett snitt i tiden med orden. Har hon sett på TV igen? Kommer orden upp efter kvällsprogrammets benknäckar omtal? Babushka står på tröskeln till det som var och halvskriker. Ett ord är inte en spark, ska hon säga det? Samt vilket ord är värst? Är det ordet natt? Vad ska hon säga sedan att ingen kan ha två döda men alla har en? Och döden kommer svara innan den blir tilltalad. Vad är det mer som hon ska säga? Det är att ingen dör två gånger men en gång dör du. Babushka, ska hon le eller allvarligt säga, inte är det för stölden du straffas utan för att du åker fast. För vissa är krig krig och för vissa är kriget en jord. För vissa är krig krig och för vissa är kriget en mor. Ringa henne. 10 maj. Döda i höga. Vi hittade honom innas bror. Vem? Innas bror som för en månad sedan. Det är så han var han hittade honom levande. Nej, bättre att inte säga något mer. Hittades han död? Ja, som sagt, det är bättre om jag inte berättar. Men säg, vad försöker du? Han hittades död. Innan jag åkte till Donetsk, där fanns det en sorts dumpningsplats. Hon betalade pengar. De låg ovanpå varandra på hög. Helvete. Vänta. I alla fall så betalade hon. Hon betalade mycket pengar. Så då flyttade de runt på dem där i högen. Tills de hittade honom. Och fy fan alltså. Och den där skäggige som drar historier. Jävla get. Hon säger det finns en hög där. Det finns ingen annanstans att lägga dem. Så en riktig. Jag säger det på ren ryska. En dumpningsplats. Manshög. Hon säger det är tusentals. De kastas där och sen. Det är enklare för dem att få det att verka som att de är saknade i strid. Det blir enklare för dem. Den sista dokumentärdikten i boken är en monolog från en ukrainsk soldat som spelar in en videofilm på sin mobilkamera den 4 juni i Donetsk. Slava Ukraina. Vi kan återvända tillbaka till vår källare. Men
Men nu har vi blottat våra positioner för fiendens artilleri. Det är därför som vi väntar här mellan de här träden. I ögonblick som detta, för att inte förlora förståndet, för att rädda min hjärna och hålla mig dum. För det kan vara skrämmande här. Då ser jag mig omkring, ser på naturen. En humla flyger precis här en del. Jag lyssnar på en fjäril. Känner vinden mot mitt ansikte. Och jag påminner mig om vad det är som jag kämpar för. Varför jag är här. Jag är här för att få ett slut på den här önskan. För att hindra den från att spridas. För att försvara vårt folk och vårt land. I ögonblick som detta blir allting så lätt. När du vet vad du kämpar för kan du ta dig igenom allt. Det här är inte någon sorts romantiska tankar från böcker eller filmer. Det är mina verkliga tankar. Medan jag ligger på mage i gräset under fiendens artilleri och väntar här i Donbass. Om jag lyckas överleva ska jag dela dessa tankar på nätet. Kanske kan de vara till någon nytta för någon. Två av oss, just här och nu på frontlinjen. Livet är underbart, så länge man lever. Det är sant. Avslutningsvis tänkte jag bara citera kort ur efterordet som jag har skrivit. Som heter Offerharar i spegelsalen. Den tar avstamp i den ukrainska författaren Oksana Zaborska. Diskussion av synen på förövare och offer. Jag tänker att det är en viktig fråga som också kan belysa vårt stora intresse eller våra medias vinklingar över fokus på vad gör Ryssland och vad vill den ryska delen. Varför är vi så intresserade av förövarna? Man är ju också intresserad av att göra förövare till offer. Jag skriver också om olika propagandametoder som andra förstås har analyserat när det gäller Ryssland. Och nämner bara en av de här så kallade återbördelsen. Apropå också Marisol som nämnde vänstern och frågan om vad som egentligen pågår. Så är det inte så sällan som man får höra. Men detta då? Alltså, vad skulle jag bry mig om att träna och inte bry mig om någonting annat? Jag hörde också det här citatet. I mars 1918 rapporterar Dagens Nyheter. Citat. Det föreligger ingen grund varför Ukraina, ett av Europas bördigaste och på naturtillgångar rikaste land, med en befolkning på över 40 miljoner, skulle ingå i ett intimt statsrättsligt förhållande till Moskovitien, som under århundraden systematiskt utnyttjat och exploaterat det. Och som nu knappt har någon annan exportartikel att erbjuda än centralismens ande. Den moskovitiska suprematin, vilken ligger på botten av själen hos varje hus. Han må kalla sig bolsjevik, menshevik, kadett eller monarkist. Tack för mig.
least one Ukrainian in the audience? Okay, two. Good. So that means there may be some people who do not understand Swedish so well, and therefore I will speak a little bit English now. So I suppose I got this job, so to say, because I've been playing Jewish music for over 25 years, and specifically klezmer music, which is Eastern European Jewish music. And actually, you may not be familiar with it, but Ukraine was one of the strongest Jewish centers in old times in Eastern Europe. And there was an area of the Jews themselves called the Pale, which was in present-day Ukraine, where a lot of the population was Jewish. I know that there are still lots of Jewish cemeteries and so on. Of course, many of these Jewish people had to flee from Ukraine because of persecution, and many of them ended up in the US and other parts of the world. So now we're going to play one of the most well-known Jewish klezmer songs, which the well-known American klezmer musician Michael Alcott learned from a Ukrainian woman who moved to the US in the 1980s. It's called Sepochkalech, which means boots in Yiddish, and it's a love song where the singer says that I would sell my boots and travel all over the world just to be with you, because you and me, without each other, it's like a door handle without a door. I will introduce my good friend Björn Stegling on the guitar. Thank you.
the klezmer music, the Jewish music, is very much like, you know, the history of the Jewish people. It can be very sorrowful, full of the suffering that they experienced in ghettos. But it can also be extremely lively and happy dance music. It's sort of black or white in Jewish music. Either it's like woo-hoo, or it's wah. And so this was one of the more sad songs, and now we're going to play a well-known Jewish dance music song called Odessa Bulgarish, because it's a Jewish song from Odessa originally. Okay. Singer that he had come in contact with here in Sweden, and it also turned out that we are actually colleagues at Lund University nowadays. She's teaching Ukrainian here. Miroslava Germaniuk, welcome. The rest of the two songs that we will perform, they are folk songs of Ukraine, and also they are built on contrast. Ukrainians, as well as Jews, actually, they suffer and they sing. They love, they are happy, they also sing. But we sing, I think, everywhere, and we learn the songs from childhood. One is about unrequited love. It has a symbol of a tree, a black thorn, and it's very sad. The other one is Chervona Galina, and it's quite popular now in the whole world because the leader of the band Boombox sang it at the Mykhailivka Square. When the war started, he joined the military forces back then. And it's actually an old song of our siege rifleman, also about the Cossacks that were fighting with the enemies. Now the story repeats itself, and the song is more relevant than ever.
So it's a symbol of liberation, like freedom of Ukraine that will stand out. So two songs, they have the symbols of trees, of the blackthorn and Chervona Kalina, and the symbols of suffering and also of love and of hope and of revival for Ukraine. And the first one, although it's sad, but actually my associations for the song are quite warm, because my granny used to sing, my babushka used to sing the song when I was a child, and I really loved it. I loved her singing, and I told my granny, could you please teach me this song, Tsvita Perem. So it's the first one that will be for me. Thank you.
I will just mention something about this. I have a colleague, Natalie Zimmermann. She is a fantastic graphic artist. And she, when the war in Ukraine started, she felt that she wanted to do something, so she created this beautiful print with the sunflowers and yellow and blue. And she's selling them to benefit of Doctors Without Borders and their work in Ukraine. So you can actually buy these prints. It's a like a unique, very small number of these prints. I think I put them over there, but I can't see them anymore. There should be some of them here. So if you're interested in buying them and supporting Doctors Without Borders, you can talk to me afterwards. Okay. Thank you.
Yeah. Det blir den sista. Jag bara såg ett kort före musiken. Det blir lite svårt. Jag kan se den efter musiken. Men jag gör ett försök. Jag vill bara säga, Idas bok som vi hörde om Vittal är en sorts närporträtt inifrån av den ryska moraliska kollapsen. Antologin, som Ida har varit en viktig medlemmare för, ger en lika nära bild av vad som händer med ukrainarna, med Ukraina under kriget. Köp dem gärna tillsammans. Så ligger det ett litet konstigt häfte som nästan inte går att läsa för trycket blev lite fel. Det är skrivet, det är en text skriven av Sergej Lebedev som skrivit förordet till Idas bok som tecknar historien av den ryska kolonialismen, och det är den bästa text jag har läst, och jag har läst många, som förklarar varför Ryssland har hamnat vad de har gjort och hur Ukraina hänger samman med de andra folken. Detta tänkte jag säga för oss. De ligger här nere på bokbordet. Tack. Innerligt tack Per-Axel Kirseberg, stödjer Ukraina, Ida och Marisol och Mikael och the musicians, thank you so very much. Tack publiken också, innerligt tack.